Det ska du ha klart för dig att med din dialekt så ska du hålla på Malmö. Och vem fan är du? Jag är systemombudsmannen och nu ska du hålla på Malmö FF i fortsättningen och inget annat. Och vad fan har du med det att göra? Va? Vad skulle Cavalli Björkman säga om ditt förräderi? Ut med dig för djävulen, va? Det måste ju vara ordning i det här kaoset. Fy fan på dig! Fy fan! Ja, jag hittar ut själv. Rätta dig nu här efter.